Hej! Jag ska visa hur du hanterar fram- och titelsidan i mallen. Det finns vissa obligatoriska uppgifter som måste finnas med på fram- och titelsidan på ditt självständiga arbete enligt beslut från utbildningsnämnden. Dessa uppgifter finns beskrivna i bilaga 7 till utbildningshandboken om du vill läsa mer. För att göra det enklare för dig så har vi redan lagt in dessa uppgifter i uppsatsmallen. De finns på framsidan och titelsidan. Och du skriver i de uppgifter som du har där. Ta bort de uppgifter som inte gäller för ditt arbete och där du kan välja alternativ. Exempelvis här så går jag in och skriver min titel på min uppsats. Och på det viset så fortsätter du att fylla i de här olika fälten. Här har vi en liten ruta här nere så jag klickar för att komma i den här rutan. Och sen välja de alternativ som passar för mitt arbete. Layouten på fram- och titelsidan är inte låst, så använd ångra-knappen om du råkar flytta på någon linje eller rad. Eller exempelvis att du råkar, den här loggan råkar du exempelvis flytta på. Då tar du bara ångra-knappen, så är den tillbaka igen. Eftersom den inte är låst, själva layouten, så rekommenderar vi starkt att du öppnar ett nytt dokument med uppsatsmallen för att då kunna dubbelkolla så att din uppsatslayout överensstämmer med hur det ska se ut. På framsidan här så ser vi att jag har lagt in en egen bild. Det kan du också göra och vi visar det i en annan film om du skulle vilja lägga in en egen bild än den bild som redan finns där. Så på det viset så fyller du i helt enkelt den information som du har i din uppsats. Lycka till!